på dig. Hej! Ja, där kunde jag ramla så dött. Idag hade jag tänkt att göra en everyday makeup rutin. Alltså jag brukar inte sminka mig så jättemycket. Men när jag väl gör det så brukar det se ut någonting i stil med det som jag kommer göra nu. Och ja, jag hoppas att ni tycker om det. Jag börjar med att ta handdesinfektion. För det första så ska man vara ren om händerna när man ska ta sig själv i ansiktet. Och det finns massa basiller på händerna. Och då tar jag en bakteriedödande. Och ja, som vanligt om ni ser någonting bakom mig som rör sig så är det min hund. Jag börjar med en primer. Jag har faktiskt två stycken olika. Jag har den här. Från L'Oréal Paris. Blur Cream. Instant Flawless Perfection. Och sen har jag en från Bare Minerals. Primetime Foundation Primer Base Tint Original. Och den ena är genomskinlig, vilket är den här. Och den andra är färg. Jag har min spegel här under så om jag kollar ner sen så är det därför. Då tar jag bara den. Oj vad mycket det blev. Lite överallt i ansiktet. Det kan jag vara bra att ha. Sen så bara smörjer jag in med mina händer. Så någonting. Då torkar jag mig på byxorna för att jag orkar inte hämta papper. Så att det inte är så massa primer kvar. I alla fall. Sen tar jag min Maybelline New York Fit Me Foundation faktiskt. I 105. Och så pumpar jag ut ungefär så här mycket på min hand. Och så kommer jag använda Real Techniques vad heter den? Detailer brush. Jätteliten borste. Så då tar jag den och täcker mina fel, eller vad man ska säga. Och sen även under ögonen, för där brukar jag få mörka ringar. Så blandar vi ut. Så där någonting. Sen så tar jag min Glow Minerals Honey Dark Pressed Base som jag använder som contour. Den är lite för orange för det här egentligen. Jag ska köpa en ny men den funkar liksom. Så tar jag lite i pannan också. Och så tar jag den här borsten. Och blandar det lite för att det blir lite för mycket. Sen tar jag min Bare Minerals. Ja, vad är det någonting? Jag använder den som rouge fast det är typ en bronzer. Vi blandar ut det. Med en annan borste. Sen så tar jag mitt MAC Prep and Prime löspuder. Det är skita bra. Och det är liksom vitt. Tar jag lite i locket och så använder jag min Real Techniques Powder Brush tror jag den heter. Det tar jag bara i hela ansiktet. Så. Sen så kör vi på ögonbryn och då använder jag mig av Eyebrow 2 från jag vet inte vilket märke. Köpte den på Åhléns. Och Anastasia Brow Powder Duo. I färgen Medium Brown. Och jag använder den ljus. Jag kammar alltid upp mina ögonbryn så här. Så att de ligger som de ska. Och så bara drar jag en linje under. Och så bara drar jag liksom uppåt. Och kammar ju uppåt. Nej, så sen. Sen använder jag bara
Poems Brow Sharpening Gel. Och det är asbra för att kosta liksom så lite som det gör. Och då öppnar vi. Är det med då? Så, så här så, och sen ögonfransar. Om det är någonting som jag gör liksom så här varje dag. Okej, nej, nästan. Alltså, om jag inte sminkar mig någonting så lägger jag oftast ändå lite mascara på. Och jag använder mig av Maybelline New York The Mega Plush Volume Express Mascara. Drar jag igenom dem? Alltså jag är ju inte en född beautygirl i alla fall. Nej! Ah! Så nu har jag gjort överfransarna. Alltså jag brukar inte böja dem för att det brukar inte behövas. Alls. Men i alla fall. På underfransarna så tar jag Max Factor 2000 Calorie Waterproof Volume. Ja. För den är vattentät. Det är bra. Fan man gråter vet ni. Helt ärligt, det är därför jag har den. Sen avslutar jag med min Babylips. Och den här luktar till persika. Det är peach punch. Den luktar skitgott. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte den var rolig. Glöm inte att trycka på gilla-knappen så hörs vi nästa. Hejdå!